Om du vill utveckla din undervisning och din skola utifrån elevernas mångfald, det kan vara elever med utländsk bakgrund eller nyanlända elever, då är det här en utbildning för dig. Vi som ger utbildningen, det är vi två, och jag heter Eva Sundgren och är professor i svenska språket med inriktning mot sociolingvistik vid Mälardalens högskola. Och jag är Pirjo Lahdenperä och jag är också professor inriktning mot styrning och ledning och också interkulturell pedagogik på Mälardalens högskola. Utbildningen bygger mycket på två böcker som vi har redigerat. Det är Skolans möte med nyanlända och Nyanlända interkulturalitet och flerspråkighet i klassrummet. Vi har haft förmånen att samla de bästa forskare och praktiker som har arbetat med de frågorna, så att de har bidragit med sina kapitel i de här boken och de böckerna, och de kommer vi att använda sen i utbildningen, där du också får läshänvisningar och också exempel hur du ska kunna arbeta i din egen undervisning. Hjärtligt välkommen till vår utbildning.